Vi ska nu ta och titta på färger och teman i PowerPoint. Den här presentationen jag har framför mig nu, den ser inte så spännande ut i och med att det bara är svarta bokstäver på vit botten. Men under designfliken finns det en mängd olika teman, och ett tema betyder då att jag får en färgsättning på hela min presentation, och jag får teckensnitten definierad och färgen på dem, men jag får också dispositionen definierad. Vi ser att det är stor skillnad på den här layouten och exempelvis den där. Är jag inte nöjd med de här så finns det en mängd andra alternativ som jag kan välja. När jag har valt ett tema så slår det igenom på hela presentationen som jag ser här ute, påverkar alla mina bilder. Är det så att jag aktivt vill byta färg på ett objekt, till exempel på den här rubriken historik, så kan jag mycket väl göra det. Det är bara att jag då måste vara medveten om att jag låser fast den här nya färgen. Och det betyder att även om jag nu byter tema så ligger den gula färgen på rubriken fortfarande kvar. Jag ska ta och infoga en clipart-bild, därför att clipart har den egenskapen att man kan byta färg på den. Det här lövet ska jag byta färg på. Jag går till figurfyllningsfärgen och väljer till exempel gult. En sån här logga kan jag kopiera och klistra in på varje PowerPoint-sida. Då försäkrar jag mig om att den får samma storlek och samma position på varje bild. Och det kan jag se genom att gå till bildvisningen och stega mellan de olika bilderna, så ser jag att loggan ligger kvar.